Varför är bemanningsföretag viktiga för industrin? Bemanningsföretag är viktiga för industrin därför att man behöver ha möjlighet att bemanna sin organisation på det mest effektiva sättet. Man behöver ha in personal i produktionen när man har mycket att göra. Och det ser vi i den undersökning som nu är genomförd, att det är framförallt i den situationen att man får arbetstoppar som man anlitar bemanningsföretag. Ja, vi kan ju se att det skulle ju inte leda till många fler tillsvidareanställningar i industriföretagen, utan de anställningar som skulle bli, det skulle bli visstidsanställningar. Men det som är väldigt speciellt och som framgår av den här undersökningen, det är ju att om man skulle begränsa möjligheten att använda bemanningsföretag, då skulle mellan 15-25% av företagen tvingas tacka nej till order. Och så många som mellan 10-20% skulle kanske tvingas att flytta produktion utomlands, och det förstår ju alla som driver företag att det här är mycket, mycket allvarligt naturligtvis.